Hej! Här kommer ytterligare en kort video som visar hur man använder Student Matrix, verktyg för att hantera bedömningsmatriser med hjälp av Google Drive och kalkylblad i Google Drive. I den här videon ska jag visa hur man kan skicka mail till sina elever och anpassa innehållet i mailet så att det står lite olika saker för olika elever. Det gör man så här. Det här förklaras lättast genom att man gör det faktiskt, vi ska se. Om vi går in i menyn här och sen så säger vi skulle kunna säga send email to students, det är dumt. Vi börjar med den här nämligen, vi ska skapa en mailmall. Sådär. Den här får heta mail 2013-06-10. På det viset. Och då skapas det ett Google-dokument i bakgrunden. Och sen när det är klart så får jag upp en ruta som säger så här. Den är klar, det finns en template. Du kan besöka den här, den finns också med i mappen här, den har dykt upp som ett dokument här. Och sen står det någonting viktigt här, man kan använda replacement patterns, alltså ersättningsmönster, genom att skriva kolumn, streck och sen ett nummer, så kan man plocka in innehåll i kolumnerna i elevmatrisen, elevlistan här. Nu ska vi se, om vi tittar på den här templaten så kommer det bli lättare att se vad det här handlar om. Här står det, hej, kolumn 2. Då kan vi kolla i elevlistan här. Kolumn 2, det är det som innehåller elevens namn. Så det kommer stå här, hej elev Johan. Så här är ett exempel, bam. Du kan ha en sån här ersättningsmönster. Här står det till exempel, här finns det en länk till din matris. Kolumn 6 står det, och i kolumn 1, 2, 3, 4, 5, 6 så finns länkar till elevernas matriser. Och ville man så kunde man då lägga in mer material här, eller mer data, säga att så här många poäng fick du på provet, eller du har så här många saker kvar att träna på innan jag kan ge godkänt på kursen, eller vad det nu kan vara frågan om. Och du kan lägga in fler saker. Du kan så här, om du skulle ha kört ett prov och du har poäng som ser ut så här till exempel, så kan du räkna vad det här blir för kolumnnummer, om det var 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så där då. Det kan vi skriva det här bort med allt det här. Du fick kolumn 12 poäng på provet. Grattis! Och sen kanske man har sammanställt på något vis vad elever behöver träna på, säg ekvationssystem, andra grads ekvationer och linjära ekvationssystem. Vad har ni? Kanske man har förberett någonstans. Och sen ligger det här då i kolumn 13. Grattis! Du behöver fortfarande jobba, träna på kolumn 13. Så här, liksom. Du förstår vitsen. Och sen så skriver man hej då, upp i dig. Ja, ja. Skriver man hej då, ha det så bra, puss och kram och sånt där. Så har man gjort sin mailmall. Och det här då anpassas så att innehållet här plockas från varje elev. Rad. Så när mail skickas till elev Johan, då plockas datan därifrån. Så här, som man kan förvänta sig. När man väl vill skicka mail, när man är klar med det här, då gör man, ska vi se, nu vill jag inte skicka några mail, så jag tar och avmarkerar alla de här. Jag kan ju också göra det genom att klicka här och avmarkera på det viset. Klar. Här kan jag då gå in och sen så säger jag send email to students. Klick. Då har den här sparat, vet vilken mall vi använder och sen så skriver jag resultat från provet eller något sånt. Skicka. Och då går det igenom alla elever som är förkryssade och skickar mail till dem från den mailadressen som jag har inloggat med i mitt Google-konto just nu. Och det är det. Så fungerar mail. Det liksom funkar bra. Om du är bekväm med kalkylblad så är det här ganska fiffigt sätt att samla ihop data om man vill liksom anpassa meddelanden till elever. Man kan göra såna här grejer, nu ska vi se bort med dem.
Så här, du, man kan göra former lika med du har ett och-tecken, gröna rutor till exempel, så här. Så får man ett sånt meddelande man kan klistra in. Liksom. Så vill du ha lite mer komplex logik i saker du vill skriva, så använd kalkylbladet för att skapa det meddelande, eller små snuttar för meddelanden du vill ha med. Så kan du bädda in det i mailmallen sen. Det är mitt tips. Ja, det var det. Hoppas du har jättekul. I nästa video så ska vi se hur man kan ändra innehållet eller ändra struktur på själva elevmatriserna. Alltså inte byta färg, eller ja, lite byta färg, men liksom ändra text och sånt där. Det ska vi se ändå. Vi ses. Hej då!